Ja, far, vi tackar dig. Vi prisar dig, Jesus. Tusen tack för det du är här. Tusen tack för det som ser detta på video eller vad ska det vara. Och vi ber om Jesus öppna sitt ord för oss och välsigna oss allesammans. Tack för att du ger oss, Herre Jesus, uppenbaring. En uppenbaring till vem, Jesus. Så allesammans kan danna dig en bukett om personen Jesus Kristus. Tusen tack, Herre. Tack, Herre, far. I Jesu namn. Med tanke på det som inte har varit på länge och så kom tillbaka, så jag ska bara säga att nu är vi i Josua. Jag studerar Josua bok, som är boken som visar oss hur ska vi gå vidare i Kristus livet. Jag påstår en ting, och det är jag står väldigt fast på, att Bibeln, det är en bok som snackar om Jesus, punktum. Punktum. Det är allt det gällde han. Och inte någon annan. Och inte någon annan. Vi är en massa ting omkring det. Men Bibeln pratar om Jesus. Och det är det som är ditt och mitt liv. Livet med Kristus. Det är vårt liv. Utan han är inte liv. Utan han är ingenting. Ingenting. Men det är bara han. Därför är det viktigt att vi preciserar detta, att det som vi läser i boken, det läser vi om han, om Jesus Kristus. Halleluja. Vi har sett på Josua, som sagt, Josua visar oss hur vi intar landet, hur vi går vidare med Jesus, hur växer vi i kunskap och nåde om Jesus. Och det betyder att när vi i vårt liv möter olika ting, så vi har en person som är med oss, som är för oss, som älskar oss, som har gett sitt liv för att vi i ham kan bli evighet i himmelen, evighet Guds barn i ham. Herren är god och Herren vill välsigna oss allesammans. Här, vi har sett i första kapitlet i Josua hur Herren ledde sitt folk från att vara slaver in i ett land som han välsignade. Det är hans liv. Hur han frälste oss, så när vi var slaver av fienden, han kom och frälste oss och så sände han oss i sitt liv. Fri, frälst. Eviga människor. Guds barn. Och hur Herren Jesus av nåde har sett till var enkelt av oss. Det beskriver denna boken. Josua, att han tar oss handen och så leder oss fram. De första kapitlen visar oss detta. Hur han frigjort oss och leder oss in i detta landet, det nya landet. Kanans land. Kanans land var ett land som han lovade sitt folk. När han såg folket sitt som var i fångenskap, Herren ropte. Herren sa nu, Herren gav ett löfte. Han sa, jag har hört deras bönerop. Jag har sett deras förnedrelse. Jag känner deras lidelse. Och detta, bror och syster, detta är viktigt att du tänker. I den dagliga livet, i vardagen din, att många ting kommer. Många utfordringar kommer. Men huska på att det finns en Gud, din Gud, min Gud. Han, fantastisk och evig, han är upptatt i dig. Han är inte bara en Gud som är i det fjärna, som inte bryr sig om dig. Han är upptatt i oss. Upptatt. Från evigheterna. Han sa, jag har hört din klagerop. Jag hör, han hörde när vi ber. Han hörde när vi ropar till honom. Han ser när du blir orättfärdig behandlad. Han ser när folk baktalar dig. Han ser när du går genom en ting som är, du är oskyldig. Han ser det. Han ser också när du är skyldig. Och han känner din sorg. Han känner din lidelse. Jag känner deras lidelse. Därför har jag kommit ner
för att frigöra dere och sända dere till ett land, ett vidsträckt land som flyter med mjölk och honung. Ett vidsträckt land. Jag tänker speciellt på detta som många gånger religionen brukar. Och jag jämtar det många gånger och kanske jag jämtar mig igen och igen. Men det är bara bra för att det är viktigt. När religionen och ritualer och ja, vad ska vi säga, manipulera Jesus. Gå in på en trange väg. Herren kallade oss och Herren har kommit ner. För att sända oss till ett vidsträckt land. Och många fortäller oss att livet med Kristus det är en stig som vi inte grejer att gå in i. Vidsträckt land. Som flyter med mjölk och honung. När vi går in i livet med Kristus. Det är hela universet öppen för oss. Rikdom i Kristus. Halleluja. Halleluja. Och där kommer Herren. Och så lär han. Uppenbarar han sig. Och väljer Josua. Och Josua ska lära sitt folk vidare. Första kapitlet. Det var att gå in. Sant ut av Egypten. Ut av örkenen. In i landet. Krysser jorden älven. Och in. Sant, det står. Folk krysser rätt fram mot Jeriko. Vi går in mot Jeriko i Jerikos slätten där. Så finner de Jerikos mur. Och Herren lär sitt folk. Hindren är. Murväggen och all spärringen som fienden prövar, det ramlar ner med kraften av Herren. Och så Guds folk går vidare. Men vi har sett från kapitel 7 till kapitel 9, 10, hvordan konsekvens av synd och hvordan fienden reser sig emot oss och hvordan Herren igen ger sig till sitt folk. Efter, hör efter. Han ger säger till sitt folk efter att de har gett upp och gjort upp deras synd. Det är väldigt viktigt, bror och syster. Många gånger vi känner att ett eller annat plötsligt kör vi väldigt bra och så det är någon som bromsar. Vad är det som sker? Så kommer den helige ande. Juhu! Husker du den där är? Har du tillgivit den? Och den helige ande banker på och minner oss om ting som i vårt liv är icke i orden. Icke för att vi ska vara religiösa. Men för att Herren vill att sitt folk, du och mig, ska vara helige och olastelige. Det står att din, som det står för exempel i 1 Thessalonika kapitel 1. Det står att deras tro. Deras tro har spred sig så mycket. Och vi hör om deras tro att vi tränger icke att se något som helst. Det vill Herren. Herren vill att ditt liv och mitt liv ska vara ett vittnesbörd. Icke för att vi är religiösa. Men för att hans liv gensperlar sig från våra hjärtan och utöver. Och det har ingenting med uppläger, kyrkan och grejer eller ritualer, nej. Det här med ett liv som du lever i frihet. Men i helighet. Därför vill Herren att vi ska göra upp. Det må vara med oss. Att vi bör vara klara till att möta vem som helst. Och se det rätt i ögonen utan att känna någonting i våra hjärtan. Visst någon har gjort det nu. Det är verset som står i Filemonbrev kapitel. Självklart kapitel 1, vers 18. Det står att. Visst någon har gjort dig något. Visst någon skiljer dig något. Skriv den på min räkning. Vilken räkning? Det som han betalte på korset. På korset betalte han min räkning. Det vill säga det som jag skiljer till dig. Det som jag skiljer till. Det som jag skiljer om att be om tillgivelse. Det som jag skiljer när jag har gjort det fel. Det betalte han. Men det betalte han också till den som skiljer till mig. Därför vi går i balans. Vår på korset. Därför Herren vill att vi ska gå in i detta. Och så såg vi detta i Josua kapitel från kapitel 7. När det blev synd, när det blev nederlag. Fienden vann. Varför? För det var synd. Det var skyldesynd. Men så kom vi vidare. Och nu har vi kommit till kapitel 14 sista.
Nu ska vi gå in i kapitel 15. Men, för att se det, från kapitel 11, 11, 12, 13, 14, 15, så ser vi hvordan Gud, hvordan Herren, ger landet till sitt folk. Och det ska vi säga. Hvordan Herren ger landet till sitt folk. Och vad är det som betyder? Vi såg också i kapitel 8, kapitel 9. Vi såg på vilken måte min kött, kanske din också, hindrar oss. Och fienden också hindrar oss för att gå vidare. Vi såg för exempel namnen på platser och namnen på personer som varar till hinder av Guds folk. Någon betyder stolthet, andra betyder stadhet och så vidare. Det är det huske. Vi såg det här. För att ta den sista biten, vi ska ta oss en rask översikt i kapitel 12. Och så ska jag skriva här nu, så vi kan. Det gällde. Det är bättre att jag skriver det, sant? Namnen är på kongen och allt och sånt. Är det bättre att skriva det? I Josua kapitel 12 så ser vi en listan över alla konger som Guds folk besegrade på väg in i och inta landet. Och så, vi har sett någon av dem. Vi har aldrig sett någon av dem. Men, jag ska minna dig om det. Kapitel 12. Vers 1. Där nämnes Jordan. Och nu säger de krysset Jordan. Det är klart Jordan. Det är Jordan älven. Och Jordan älven, vad det betyder? Jordan betyder att gå ner. Och gå ner. Och här, vad var det? Det är att vi ska se det på kartan. Och du ska se hur Jordan älv sätter en gräns. En naturlig gräns. Mellan det som är Guds folk sin plats och det som är fienden sin plats. Och gå ner, det var att komma tillbaka på den andra sidan av jorden. Gå ned över, det vill säga mot fiendens område. I kapitel 12, vers 2, det nämnes en som heter Sihon. En konge som blev övervant. Och han, det betyder stormande. Eller full av storm. Det har vi sett förut. Och nu ska vi kika på lite längre ner. I kapitel 12. Vers 14. Han besegrade en konge som heter Horman. Detta, se vad det betyder. Detta betyder fanget i religion. Eller ritualer. Hur många gånger erfarar vi det? När vi är på möten runt omkring. Att tingene må vara sån. För i sån är vi gör vi det. Tingene må vara sån. För i sån är vi vant till. Herren Jesus. Han hade aldrig en repris av någon som helst. Aldrig. Du kan läsa
studerade mötena hans. Det var icke en enaste möte som var lik. Det var alla forskare. Det var ingen ritual. Ingen intagelse. Kapitel 12, vers 16. Eller vers 14 då. Det är en gång till här. För det är egentligen på i vers det är två gånger. Och du ska se också vilken relation är det två. I kapitel 14, den nummer 1, det var form. Nummer 2, det är en som heter Arab. Och den betyder och kidnappe. Är det med en P eller två? Två. Kidnappe. Eller rumling. Och gå på flukt. I det. Se den relation som man har. Den ene fange, människa i religion, det kidnappar folket. Och du blir på flukt. Du blir icke, du finner icke hem. Du finner icke din fred och din vila. Du blir kidnappad av vad? Av fange, av ritualer. Du blir icke fri. 16. 1. Eller 15, det var en kyl. Det är en konge som heter Livna. Detta betyder en rare parfym. Och nummer 2, 15-2, det är en konge som heter Adula. Och detta, se vilken parfym är detta. Adula betyder något som är väldigt, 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 väldigt vanligt överallt. Det betyder människa, mening. Ja, men jag är inte enig. Jag är oenig. Jag syns inte det. Varför gör det så? Jag är inte enig. Människa, mening. Blanda sig med en rare parfym. Det ser väldigt höfligt, det ser väldigt fint. Men det är ingenting med Herren. Det går emot Guds ord. Och den majestät som Herren har. Det är inte så många till. Det är bara för att ge en liten. Där kan vi ta 16. Markera. Kom Maken. Han blev besegrad också. Denne det betyder att markera sig. Och markera sig själv. Och så vi har ha alla samma på samma säck. Alla samma in där. Generalisera allt. Alla kristna är sån. Alla de är sån. Alla den är sån. Det är bara vi. Det är bara jag som har det rätt.
Hvor skjer det? Se på 16.1, det er markera. 16.2, det er Betel. Vad betyder Betel? Guds hus. Detta sker mitt i församlingen. Våran fienden får och lurar oss. Meningen, idéer, samt alla samman i samma säck. Och så det blir en splittelse. Bättre. Det blir konflikter. Det blir frustration. Ovänskap. Jag ska hoppa också till det sista som står i 12:24. Kom tillsas. Och den är här. Den är kung här. Den är kungen här. Den är väldigt farlig. Väldigt farlig. Vet du vad det betyder? Det betyder så dejlig är att vara förnöjd. Så dejlig. Och var är förnöjd. Ja. Vad sker med det? Det är inte en längsel. Det är inte en önske om att gå vidare. Det är inte en önske om mer. Jag har det bra. Jag möter folk. Hur går det? Det går jättebra. Så jag tänkte, kära Gud. Kan du ge mig uppskriften? Dessa kongerna här. Det här är en lång lista, men vi får inte chans att gå in i allsammen. Det var de som Guds folk besejret. De blev besejret för att gå in och inta hela landet. De måste besejras dit. Här kan vi erfara att han som vill leda dig fram, han som vill att du ska växa i kunskap och kännskap i han och nå dig i han. Han gjorde det och gav den kraft och gav den visdom och möjligheterna till att besegra alla samman. Med andra ord, Herrens nåde i ditt liv är så stor. Att du är i stand till att besegra allt detta. Ingen av dessa tingene kan ramma dig. Visst du har fästet blicket på Jesus. Visst du lever i kontakt med han. I samfund med han. Är du i stand till att besegra allt detta. Absolut allt. Utan att falla en enaste gång. Därför. Herren vill. Att vi ska. Har det klart. Vad är detta fare. Om man möter dessa konger. Runt omkring. För det finns många av den enda. Det finns många. Som vill få dig till att falla. I det. Ja men. Du. Ska inte vi göra sån någon gång. Vi gör sån sista gång. Den helgen är fri. Var försiktig med att falla i ritualer och ting. Som fanger oss. Och så vidare. Men nu. När detta är besegrat. När de ting som kan. Få dig till att falla. Eller till att stoppa. I din väg. Till växt med Kristus. När detta är besegrat. Så vill Herren leda dig fram. Och ge dig land. Och det ska vi se nu. Och det är egentligen. Det huvudet. Du skapar som vi ska se nu. Du har fått ett ark. Där det står. Löftet land. Jag ska ta det här. Har du klart verkligen? Jag ska pröva det här.
Nu ska vi se om den tekniska upplägg vilket. Det måste du sätta på en på den där. Eller? Ja? Okej. Okay. Ja, men det är grejt. Hvis vi inte får det till så kan vi göra så som Moses gjorde. Han bara skrev. Da må dere ha meg tålmodighet litt grann igjen. Og så skal vi skrive. Vi skal skrive navnet av de 12. Eller av de 12 sønner til Jakob. Nummer 1. Ruben. Det betyr se sønnen. Nummer 2, Simeon. Det betyder bönhörelse. Nummer 3, Levi. Det betyder hålla sig till. Hålla sig till eller sammanfogd. Fyra, Juda. Det betyder lovprisning. Nummer 5. Dan. Det betyder domme eller och härske. Nummer 6. Naftali. Det betyder den jag har vunnit med kamp. Musik, God. Det betyder lycka eller rask i strid. Nummer 8. Asser eller asche. Det skriver på bägge måter. Det är att vara rätt. Vara rätt eller ärlig. Men ni, det är Gisakar. Det betyder han kommer med lön. Sebulon. Det betyder herberge. Eller trygbolig. Nummer 11. Josef. Världens frälse. Eller han ska lägga till.
Paul, Benjamin, Heide, Hans, Son, jag tränger den andra sidan så jag är lätt att skriva här. 13. Manasse. Sen om att han är inte sömn till Jakob, men vi måste skriva han också. Manasse. En som får folk till att glömma. En som får folk till och glömma. Och nummer 14, Efraim. Fruktbär eller dubbelfrukt. Ja. Där har vi namnet på alla Israels stammar, kan vi se. Och nu, vad har detta med oss att göra? Där har fått den. Och här står väldigt klart, sant? Löfteslandet, och hurdan blev detta delt ut? Vem fick vilken plats? Detta är ingen tillfällighet. Herren ger icke tingene, bara gör icke Herren så som okej, nu kan du få den där och du kan du få den. Nej. Detta är en nöje beskrivet och tänkt från evigheten. Det var dumt att vi inte fick det till med en och kunde bruka projektorer, men allesammans har den här. Det är enklare att bruka den för mig. Hvis du läser i Josua 3, 16, det står att Guds folk gick in i landet rätt fram till Jeriko. Josua 3, 16. Hvis du följer med här. Folk gick in i landet rätt fram till Jeriko. Här. Där. Ser du den? Du har den, sant? Vill du se på Benjamins sida? Där står Jeriko och folk gick rätt in där. Visst du ser att här kommer en blå streck här. Det är Jordanälven som kommer till Döre havet. Härifrån till Döre havet. Det är gränsen. Och husker du att det var någon stamme som blev på andra sidan av Jordan. Det var Ruben, Gad och halvpart av Manasse. Vill du se här, sant? Se här. Var gick folk in? De gick in till den plats som hörde till Benjamin. Och de etablerade sig här. De mötte Jeriko. Och så går de in och intar landet. Se hurdan de olika stammen är placerat. Och se vad det betyder dessa stammen. Vi ska läsa. Vi ska gå från jag skriver här, så ser du på kartan.
Efraim. Vi ska begynna bakifrån. Efraim. Vad betyder Efraim? Det betyder fruktbar. Det som jag prövar att fortälla dig, det är att vilken liv har Herren för dig här? Detta här är ett röntgenbild av ditt liv. Detta här, det är planen som Herren har med ditt liv. Här är den arkitektstegnet planen för ditt och mitt liv. Hvordan ska vi beväga oss i livet? Det står här. Och det ska jag pröva med just några och kunna förmedla. Och det är stort. Det är en mycket stor. Jag tänker mycket bön för bön. För jag hoppar hela min hjärta och grejer det. För det är vanskeligt. Men det är väldigt djupt och stort. Den sista. Efraim. Ser det alla samman här? Efraim. Jag ska skriva bibelvers. Vesina. Det är Efraim. Betyder att vara fruktbar. Vi ska läsa i första Mosebok. Kapitel 17. Vers 6. Och profeten Jesaja. Kapitel 5. Vers 1. Hvis någon har det, kan bara läsa med detsamma. Första Mosebok 17. 6. Och jag vill göra dig såre fruktbar. Du blir till många folk. Och kommer till att utgå från dig. Kan du läsa på nytt? Jag vill göra dig såre fruktbar. Du blir till många folk. Och kommer till att utgå från dig. Ja. Och hvis du läser Jesaja 5:1. Profeten Jesaja, kapitel 5, vers 1. Låt mig nu synge om min älskade. Min älskade sang om hans vingård. Min älskade har en vingård. Och en område fruktbar höjde. Ja. Se här. Jag vill göra dig fruktbar. För att dig ska utgå kungen, sa Herren till Abraham. Det var välsignelse till sitt folk. Välsignelse till Guds folk. Och låt mig säga i parentes. När Herren Gud skapte allt detta här. Han skapte det med tanke om att det skulle vara ett land där och ett land och allt och sånt. Herren skapte till sitt folk. Fienden kom och det blev utdelningen och massor rart. Men Herren tanke och hjärte var att vi skulle vara ett med han. Och då, när detta blev så som det blev, så Herren möt kallet på Abraham och så säger han, du ska bli fruktbar och från dig och i dig eller från dig ska alla världens familjer bli välsignet. Herren vill att du ska vara fruktbar. Att du ska bara bringa massa frukt. Det är något som han längtar efter och han har lagt ned för dig och mitt liv. Och hvordan får det detta till? Jesaja 5:1. Vad säger det här? Låt mig synge för min älskare. Vem är min älskare? Se, där är min älskare son. Vem säger det? Herren om sin son. Han är min son, den älskade. Hör han. Jag synger för oss.
Låt mig då synge för min älskare. Min älskare sang om hans vingård. Om hans vingård. Allt det som fadern har, den har gett mig. Jag är vinträ, min far är vingårdsman. Men Jesus säger att fadern har gett allt till ham. När han ser om hans vingård, vem tänker han om? Vem tänker han på? Vem är vingård? Jag är vinträ, det är grenen. Det gällde ditt och mitt liv med frukt. Ser du det? Efraim, fruktbar. En del i detta landet, en del i detta landet, Efraim, det snackar om en del av ditt liv som är och bör vara fruktbar. Varför? För han har gjort det sån. Vodan? Här. Jesaja 5:1. Min älskare har en vingård. En vingård. Vår? På en övermåte. Fruktbar höjde. Vilken övermåte höjden finns i Guds ord? Vilken övermåte höjde finns i ditt och mitt liv? Du tänker inte gå för att spara tid. Men hvis du läser profeten Jesekiel kapitel 34. Så ser du att det var en som ses lik. Som en hyrde. Som ser efter sina sauer. Som blev spred på en skyfull och mörkare. Slik ska jag själv gå och hämta mine. Jag ska samla dem från landet. Och jag ska föra dem till deras eget land. På en rik betemark. På den höje fjäll. Där ska de lägga sig ned. Och vila på en gott bete. På den höje fjäll. Vilken är den höje fjäll? Vår är det är en gott bete. En gott bete. Vad ger en gott bete? En gott bete ger livet. Livet i överflod. Där ska du lägga sig ner och vila. Vår kan du vila? När kan du vila? På en dag? Nej. Nej, jag ville inte på en dag. Långt ifrån. Halleluja för det. Jag ville på en person. Jag ville på en person. Där kan de lägga sig ned och vila där uppe på höjden. Var är den här platsen? En vingård på en övermåte fruktbar höjden. Det är fullbrakt. Halleluja. Det är korset. Det är Golgatas höjden. Där är det en övermåte fruktbar höjden. När han brann frukt som ger oss livet och ett rik liv på Golgata. När han gav sitt liv för dig och för mig. När han tog all min synd och din synd. All vår skam och absolut allt. Och han gav sitt liv för oss. På en övermåte fruktbar höjden. Där vill bli fruktbara. Där ditt liv bringer frukt. Ondens frukt. Där ditt liv blir det som han vill att det ska vara. Och det är icke din produkt. Det är icke min produkt. Och det är icke jag tar mig samman. Nej. Det är hans nåde. Alene hans nåde. Priset var Herren. Det begynner en viktig del av landet. Se, hur stor Efraim är. Och hur är Efraim mitt i landet. Mitt i landet där. Mitt i ditt liv och mitt liv. Herren vill att vi ska vara fruktbara. Att vi ska bringa något gott till varandra. Ingen bitterhet. Ingen otillgivande ting. Det bringer något gott frukt. Frukt. Ja, fantastisk. Det var Efraim. Nästa. Manasse. Vad betyder Manasse? En som får folk till att glömma.
Är det något som du vill glömma? Är det något som vi tränger och glömmer? Är det något som är viktigt att glömma? Ja. Min synd. Det är väldigt viktigt att glömma. När jag har fått tillgivelse. Det är väldigt viktigt att glömma så jag inte ger rum till fienden. Så han kommer och plagar mig med ting igen och igen och igen. Har du bett om tillgivelse? Ja, det är färdigt. Har du fallit i synd? Ja. Går du och ber om tillgivelse av hjärtat? Har du fått tillgivelse? Ja, det är färdigt. Dålig samvittighet. Anklager. Självfördömelse. Stoppa din utveckling. Bremsa din gång in i Kanaans land. In och intar livet med Kristus. Profeten Jesaja. Manasse. Ska vi se här. Jesaja. Kapitel 43. Vers 25. Profeten Jesaja. Kapitel 43. Vers 25. Vi du finner det, bara läs den. Ja, jag är den som utsätter dina misgärningar för min skyld. Dina synder kommer jag inte med i huvud. Dina synder kommer inte jag med i huvud. Husk på det. Husk på det. Speciellt när du har bett om tillgivelse. Stopp där. Och inte jämta igen och igen. För i visst du gör det, det betyder att du inte tror på Herren. Manasse, en som får folk till att glömma. Herren vill icke vi ska gå sån. Nedböjd av dålig samvittighet på grund av ting som skedde igår. Herren vill att du ska gå tunne, störig. Upprest. Är det upprest med Kristus? Är vi det? Är vi upprest med Kristus? Där går vi som prinser och prinsessor. Halleluja. Vi har ingenting att skamma oss. Ingenting att skamma oss. Fordi det var en som tog din och min skam på korset. Och han dräpte den, halleluja. Och vi kan resa oss. Och gå i hans kraft. Och tacka hans verk på Golgata. Priset var här. Manasse, en som får folk till att glömma. Det är en del av livet som Herren vill att vi ska leva. Ett liv i frihet. Nästa. Benjamin. Höjde hans son. Jag ser igen. Detta här. Det är en arkitekttegn. Beskrivelse. Av ditt liv i Kristus. Detta. Jag blev väldigt provocerad när folk säger att ja, men den gamla testamentet där och den, vet du vad? Jag har en bok. En bok. Amen. En bok. Halleluja. Som snackar om min frälse. Halleluja. Halleluja. Tack och lov. Halleluja. Halleluja. Priset var här. Benjamin, höjde hans son. Herren Gud, den allmäktige. Han. Min mamma. När vi pratar så säger hon, jag liker inte att se Gud. Jag liker att se Jehova. Hon säger det. I min spanska bibeln, det står det sånt. Och vet du vad? Han vill att ditt liv ska vara detta. Jag hoppas att du tar vare på det arke här. Och skriver det du vill skriva i det.
Benjamin, høyre hans sønn. Nå skal du lese Hebreerbrevet, kapittel 8, og vers 1. Hebreerbrevet 8, 1. Ja, fant du den? Men en hovedsak ved det vi her taler om er dette. Vi har en slik ypperste prest som satte seg ved høyre side av majestetens trone i himmelen. Kan du gjenta den litt høyere? Litt høyere? Ja. Men en hovedsak ved det vi her taler om er dette. Vi har en slik ypperste prest som satte seg ved høyre side av majestetens trone i himmelen. Ja. Ja. Vi har en sådan ypperste präst som satte ved majestetens høyre hånd i det høye. Hva er dette, Benjamin, i den beskrivelse? Han vil at du og meg skal være klar over at det er den majestet som bor i deg. At det er den Gud som bor i deg. At det er den makt som er i deg. At det ikke er hvem som helst og hva som helst. Han som sonet all din synd, han som ropte det er fullbrakt, han kom opp og han satt seg. Du sitter ikke når du har mye å gjøre. Du sitter når du er ferdig. Du sitter når din jobb er ferdig, komplett. Han satt seg ved majestetens høyre hånd i det høye. Benjamin. Han vil at Benjamin skal også være en del av ditt liv. Priset var hans navn. Vi må kjenne oss litt. Josef. Han skal legge til, eller verdens frelse. Josef. Som vi vet alla sammen, är kanske det skickelse som har mest beskrivelse av Jesus i sig. Du finner Jesus nästan i hela Josef liv. Nästan i hela. Hans liv är en fantastisk bild av Jesu liv. Så det, vi tränger inte att se så väldigt mycket, men det står att han ska lägga till. Och då är ett vers väldigt fin i uppenbaring, faktiskt, kapitel 8. Johannes uppenbaring 8. Och detta, jag syns är väldigt flott. För att det här nu är med denna världens frälse som vi har. Om hans omsorg för oss, att han är så upptatt i oss, att han är så kärlig med oss, att han bryr sig om oss. Se vad det står i Uppenbaringen 8, 3. Kan du läsa den? En annan ängel som hade ett rökelseskar av guld kom där och stilte sig vid altaret. Och det blev gitt han mycket rökelse för att han skulle lägga den samman med alla de heliga bönner på guldaltaret som var föran tronen. Det betyder han ska lägga till. Vad ska han lägga till? Se det vi läste. Och det blev gitt han mycket rökelse för att han skulle lägga den samman. Med vad? Med alla de heliges bönner. Herren förkastar icke din bön. I ditt liv med Kristus. I ditt liv med Herren. Var klar över att när du ber, det är icke förgäves.
Og bønnene blir ikke glemt. Han legger det sammen. Han legger til sammen. I en gul kar. Med røkelse. Han glemmer ikke det du trenger. Verdens frelse. Hvorfor kom Jesus? For han glemte ikke deg. Jeg har en undervisning der i evangeliesenteret. Og det er, du vet, de som er der, det er personer som er mirakler. Alle sammen er mirakler. De fleste av dem har vært med å være alkoholiker eller narkomaner og ble møtt av Herren og frelst og reddet. Reddet livet. Og så tenker jeg, hva kan dere si om Jesus? Oj, han reddet mig. Han frälste mig. Världen frälste. Och han hörde bön. Min mamma bad. Min bästa mor bad. Min pappa bad. Min son bad. Han lägger till, han glömmer inte vår bön. Inne. Han tar vare på det. För han älskar oss. Han är klar till att registrera det vi tränger och när vi ber. Världens frälse, Herren Jesus kom. Och då säger vi alltid, eller när vi har undervisningar på bibelskolan, säger vi må se i höjd röst detta. Jesus kom för att frälse mig. Jesus kom för att välsigna mig. Jesus kom för att tillge mig. Jesus kom för att helbreda mig. Jesus kom, och du kan lägga en enorm lista. Det är icke fel att säga det. Det är icke att du tar till eje detta livet. Att du tar till eje detta landet med alla välsignelser som ligger där. Att du tar till eje och lever det på djupet av ditt hjärta. Priset var här. Sebulon. Det betyder herberge. Väldigt känd. Lukas 10:34. Lukas 10:34. Den barmhjärtige samaritan. Väldigt känd. Läs den. Lukas 10:34. Och han gick bort till ham och förband hans sår och hällde olja och vin i dem och lyfte han upp på sitt eget djur och förde han till ett härberge och plejde han. Ser du det? Härberge. Herren, när du är såret, när du har gått igenom någon vond, någon som har skadat dig, för att livet eller på grund av fienden eller på grund av synd eller på vad ska det vara. När du är såret, när du tränger hjälp, kommer icke Herren och sparkar dig bort. Herren förer dig till herberget. Och vet du att det är en underlig ambulansen. Ja? Klart för att hämta dig. Att det är en som kommer ögonblickligt. Det tar inte 20 minuter. Nej, han kommer med en gång. När du har såret och säger Jesus. Han är där med en gång. Och vet du att det är också en del av ditt liv. Att det är också en del av välsignelser av att vara frälst. Halleluja. Gisakar. Han kommer med lön. Vi ska se två bibelverser. Från den första och den sista bok i Bibeln. Den första Mosebok. 15:1. Första Mosebok. 15:1.
Ja. Etter dette kom Herrens ord til Abraham i et syn, og det lød så. Frykt ikke, Abraham, jeg er det skjold, din lønn skal være meget stor. Ditt lønn skal være meget stor. Av og til, vi tror at tingene som vi gjør vanlig i vårt liv, betyr ingenting. Vi tror at det betyr ingenting. Det står i min bibel, hvis du gir et glass vann til en som trenger det, du skal ikke miste din lønn. Herren ser ditt liv. Herren ser det, og han er ikke urettferdig. Det står også faktisk. Han er ikke urettferdig for at han glemmer de gjerningen som du gjør for de hellige, står i 1. Korinterbrev. Han er ikke urettferdig. Han ser alt. Ditt liv, han ser det. Ikke for å straffe, men for å velsigne. Hvis du har vært på jobb, på vakt eller vad ska det vara? Och så var en person som trängde en hjälp. Och du bara gav en liten hand, en liten smil. Det är för han. Det är en del av den naturen som han vill lägga in i oss. För att detta ska bringa för att välsigna världen. Och rädda världen. För det är det som Herren vill. Uppenbaringen 22:12. Se, jag kommer snart och mitt lön med mig. Hvis det er noen ting som kristen, i hvert fall dette kan jeg si, hvis det er noen ting som nå i våre dager er nesten alle enige at Jesus kommer veldig snart. Nesten alle er enige om dette. Jesus kommer snart. Se, jeg kommer snart og mitt lønn med meg. Mitt lønn med meg. Herren har sett hver eneste ting som du har gjort, som kanskje du synes dette var ikke bra. Herren har sett når du har kommet her med en hva som helst. Herren har sett når du har bedt en bønn for en som kanskje ikke kjenner deg. Herren har hørt deg. Herren har sett når du har gjort noe for noen. Kanskje anonymt. Herren har sett deg. Når du har velsignet din bror, din søster. Herren har sett deg. Och det är en del av den planen här. Beskrivet här. Halleluja. Asher. Och var det rätt? Ärlig. Se här. Jeremias 29:11-13. En fantastisk vers. Jeremia 29:11-13. Ja, har du den? Og jeg vet hvilke tanker jeg tenker om dere, sier Herren. Tanker til fred og ikke til noe ondt. Jeg vil gi dere fremtid og håp. Da skal dere påkalle meg og gå av sted og be til meg. Og jeg skal høre på dere. Dere skal søke meg og finne meg. Når dere søker meg av hele deres hjerte. Ser du det? Å være rett eller rettferdig? Og ærlig, det er en del av vårt liv. Og det er faktisk en fantastisk inngang kort til hjertet i Herren. Å komme til Herren med en åpen hjerte, rett. Rett. Rett fram. David, han drepte en mann for å få kona hans. Han drepte en mann. En grusom synd. Men David gick rätt fram till Gud. Ja, men för att se det så som det var. Herren kom för att fiska han tillbaka. Herren sände en profet till David. Davids reaktion.
Han gick rätt fram till Gud och sa: Herre, mot dig alene har jag syndat. Utan förklaringen, utan urskillningen. Jag har syndat mot dig alene. Punkt. Han sa ingenting att, oj, den damen, hon var så vacker och hon var naken. Han sa inte det. Jag har syndat mot dig alene. Herren vill det. Herren vill att i den plan som är i ditt liv, den beskrivelse av ditt liv, det ska vara den kvalitet, bror och syster. Ärlig. Rätt fram. Det är en dyr som beväger sig så som är väldigt stig. Men Herren vill att vi ska vara rätt. Icke så som den där. Nej. Jag vet vilken planen har om dig. Visst är det, söker mig av hela deras hjärta. Och det är många platser i Bibeln som står att jag ska höra när det ber. Jag ska höra himlen och det ropar. För Herren vill att vi ska gå till han ärlig, rättfärdig, rätt fram. Och så, syv, God. Ja. Den har jag skrivit Josua kapitel 1, flera vers. Det har vi nettos estorert. Vi kan citera det sant. Lycke, ras i strid. Sant? Här, det är vi klart över att på väg till himmelen, på väg i vårt liv, fienden kommer och angriper oss. Och många gånger det är krig. Och här står ras i strid. Vad hörde Josua? Josua sa: ingen människa ska vara i stånd till att stå sig emot dig. Ingen. Var enaste plats som du sätter din fot på, det ger jag dig. Josua, vi kan skriva Josua 1:9. Ja. Detta är en del av dig. Och hvordan krigar vi? Hvordan går vi i krig? Husk, när David skulle kämpa mot Goliat, kung Saul, han satt all den rustningen som han hade. Vad gjorde David? Han tog det väck. Han ville inte ha det. Vad är vår rustning? Vi har en vapen. Vi har en vapen. Vänner, vi har en vapen. Guds kärlek. Guds kärlek övervinner allt. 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 Det finns ingenting som icke Guds kärlek kan övervinna. Han kan övervinna allt. Allt. Och det är vår vapen. Guds kärlek. Guds kärlek. Gå till den värsta fienden. Jag tänkte många gånger på en episode. Jag husker när det skedde den terrorangrepp där i New York. När dessa torn fall och all den tragedia där. Jag husker en kväll på TV. Står den amerikanske president med torr ögne. Och han säger: fienden ska straffas. Det ska betala det de har gjort. Och han var kristen. Jag tänkte, kanske det är lätt att tänka när du inte är där. Men jag tänkte på följande ting. Vad tror du hade skett? Visst denne presidenten hade sagt på TV till hela världen: vi sorger. Vi gråter. Vi förtvivlar. Men vi tillger dig i Jesu namn. Vad har det sagt? Vad har det skett? Himmelen hade fallit ned. Vi hade vapen. Och den står beskrivet här. Ett Guds hjärta som brast för dig och mig. Ett människa som gav sitt liv. Det står i Filipperbrevet 2. Han utdömde sig själv.
så det är på sig mismo. Han utömte sig själv, gav allt i kärlighet för oss. Det är vår hoppe. Beskrivet där. Naftali. Den är grej. Den är grej. Den jag har vunnit med kamp. Den jag har vunnit med kamp. Se här. Nu har du begynt att bläddra till Kolossabrevet. Kolossabrevet. Två. 14 och 15. Den är grej. Den är grej. Har du den? Och utslättet skildrevet mot oss. Som har skrevet med bud. Det som gick oss emot. Och det tog han bort i det han naglade till korsen. Han avväpnet makterna och myndigheterna och stilte dem åpenlyst till skue i det han viste sig som seiersherre över dem på korsen. Den jag har vunnit med kamp. Vad har jag vunnit med kamp? Mitt liv. Min evighet. Vilken kamp? Jag har vunnit med kamp. Vår? I ham. Vår? På korset. Jag har vunnit för jag var i ham. Du var i ham, för du har utvalt det från för världens grundvård belagt. Och nu han hänger på korset, i hans ån är du. Och allt det som står skrivet mot oss, all den kyl, all den eländige synd och orenhet och allt möjligt som jag har gjort, den var där och är skrivet i en lista. En kämpelista med miljoner grejer mot mig. Och så han tar en lista och så naglar det till korset. Halleluja. Och så säger här är det här är brevet. Här är kylbrevet. Ingenting. Det är regn. Det är fullständig regn. Varför? För han vann på korset i ditt och mitt sted. Och detta är en kraft, en driftkraft för livet ditt vardag, bror och syster. Vardag. Och känner det att din synd är slättet. Den gamla livet, det finns inte mer. Och den synd som du hade för en timme sedan, den är slättet. Kylbrevet. Det ströket bort. Det är ingen inkasso-greje. Nej, den är betalt. Och han betalte till och med 20% extra. Vi klagar mer på moms, men han gjorde det faktiskt. Han betalte en femtedel i tillägg. Det står i tredje Mosebok. Han är släppt ett kylbrev, halleluja. Fantastisk. Kolossabrev. Hur är jag? Här är jag. Halleluja, Kolossabrev. Ja, nu närmar vi oss. Fem, Dan. Dommer och härskar och sträver. Johannes evangelium. Johannes evangelium. Johannes evangelium kapitel 5, vers 24. Och kapitel 12, vers 47. Johannes evangelium 5:24. Dan, det betyder dömer och härske. Ja. Det är en reunion. Dömer och härske. Då Johannes kapitel 5 vers 24. Kan du läsa den? Johannes 5:24. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, den som hører mitt ord og tror på ham som har sendt meg, han har evig liv og kommer ikke på dommen, men er gått over fra døden til livet. Ja, og så kapittel 12, vers 47. Vi vil ikke si noe.
Hvis noen hører mine ord og ikke tror, dømmer jeg ikke ham. For jeg kom ikke for å dømme verden, men for å frelse verden. Ja, det er veldig mye dette her. Og vi skal til dom og masse rart og alt og sånn. Det er hva han sier her. Han kommer ikke til dom, for han har gått over fra døden til livet. Det kan ikke være klarere. Jeg har ikke kommet for å dømme, men for å frelse. Når han har slettet bort alt det jeg har gjort, hva er det som jeg skal bli dømt for? Fantastisk. Kan du tänka dig att här skulle vara, ja men det är en plats där som kanske du kan bli dömt och straffet, där må du komma ut av landet igen. Det går inte an. Ha? Och så kommer vi till det som är det allra högsta, den härligaste här, eller den allra härligaste, Juda. Nummer 4, Juda. Du, den är fin. Första Timoteus. Första Timoteus 1:17. Första Timoteus 1:17. Detta med lovprisning. Juda. Lovprisning. Kan du läsa den? Första Timoteus 1:17. Evighetens konge, den odödliga och den osynliga Gud, som för allt som alla Gud som alla alene är vis, värd pris och ära i all evighet. Amen. Jag bara fant en av de tusen dessa vers som snackar om pris och lovprisning till ham. Våran hans lovprisning, eller det ligger i våra hjärtan. Jag ska tillåta mig att fortälla nu om min kära vän Björn som sitter här. Björn är en person som har många kvaliteter, men han har ingen sang. Han kommer inte att konkurrera på den, vad heter den, idol, eller vad heter den där grejen där. Och en gång var vi i Rumänien. En jul var vi i Rumänien. Vi hade gått ut till de fattiga. Det var en av de mest fantastiska jul i mitt liv. Och vi hade delt ut tingene i julaften. I görmen och isen där till de fattiga. Kläder och mat och gaver till barnen. Och så kom vi till den lilla platsen som vi var då. Björn, han hade lagat pinnekött för oss. Och så sa han, jag vill singa en sang. Och han som hade problem för att singa, begynte han att singa. I have a light. Jag har ett livs. Och den ska alltid skinna. Det var ett hjärte. Jag husker det var så starkt. Det var som hela himmelen falt. Ett hjärte som priser Herren. Det är en del av ditt och mitt liv. Det är en del av vårt liv, av vårt dagliga liv. Och se, han som dör för mig är värdig. Värdig all ära, all pris, all lovsang, all tillbedelse, allt. Amen. Halleluja. Halleluja. Priset bara hans namn. Ja, men jag kan inte synga, okej, plystra då. Eller bara se ett ord. Tack Jesus för din nåd. Fantastiskt. Levi håller sig till eller sammanföjd. I första Korinthierbrevet 6:17. Första Korinthierbrevet kapitel 6, vers 17. Det är bara två igen, så är vi i hamn.
Ja. Men den som er forent med Herren, er en ånd med ham. Sammenføyd. Sammenføyd. Vi som tror på Jesus, vi er en ånd med ham. Vi er sammenføyd. Derfor er vi prester. Levi, vi kjenner Levis stam i den gamle testamentet, for de var prester. Det var de som gjorde prestetjeneste. Men det nye testamentet gikk over til jura, til lovprisning. Et hjerte som ønsker Herren, det ble sammenføyd med Herren. Og da var vi på prestetjeneste på plass. Og så, Simon, Simon, bønnhørelse. Nå skal vi lese velkjent Matteus 7:7. Og så andre kroniken 7:13-15. Ja. Be, så skal dere få. Let, så skal dere finne. Bank på, så skal det lukkes opp for dere. For den som ber, han får. Og den som leter, han finner. Og den som banker på, blir det lukket opp for. Ja. Og så, andre kronikken, kapittel 7, fra vers 13-15. Andre kronikken er fantastisk avsnitt. Andre kronikken. Ja? Har du den? Bare les. Når jeg lukker himmelen, så det ikke kommer regn, eller når jeg befaler gresshoppen å fortære landet, eller når jeg sender pest blant mitt folk. Hvis da mitt folk, som er kalt med mitt navn, ydmyker seg, ber å søke mitt ansikt og vender om fra sin onde ferd, da skal jeg høre fra himmelen og tilgi deres synd og lege deres land. Be, så skal du få. Uansett. Hvis du har syndet, hvis det er hva som helst, be. Så jeg skal svare. Husk på det. Hva kan vi gjøre? Be. Be. Og den siste. Ruben. Og så. Matteus kapittel 3, vers 17. Matteus 3, 17. Ja. Og se, det kom en røst fra himmelen som sa, dette er min sønn, den elskede, i hvem jeg har velbehag. Ditt liv og mitt liv er på ham. Vår liv, det er ham. Jeg lever ikke lenger selv, men Kristus lever i meg. Se, sønnen. Fader, sønnen og den hellige ånd. Se, sønnen. Og alt det vi har satt her, og alt det vi har lest, og alt det som står skrevet her, det kan også svares med ett bibelvers. Og det er Kolosserbrevet, kapittel 1, vers 27. Kristus i dere, håpet om herlighet til Faderen. Det er det som er Guds plan til ditt og mitt liv. Herrens plan, det er ikke at vi skal være sånn og gjøre ting. Guds plan til deg og meg,
det är att din sönd ska vara synlig i ditt liv. Din sönd ska vara synlig i ditt liv. I det sista har vi hört det flera gånger, ja, vår mål är himmelen. Det är icke. Vår mål är detta. Vår mål, det är att likna han och vara som han. Att han ska vara synlig i vårt liv. På alla måter, på alla kanter. I alla situationer, i alla omständigheter. Ska Kristus Jesus komma fram för ditt och mitt liv. För din mun, för dina ögon, för dina händer. Han. Och det har ingenting med du och mig är perfekt. Det har att han är perfekt. Det här med att han är full av nåde, full av kärlighet, full av miskunnighet. Och han älskar oss. Halleluja. Halleluja. Far, vi tackar dig. Priser dig Jesus upp på dig. Tusen tack far för denna fantastiska, fantastiska beskrivelse Herre. Att det livet vårt allerede här. Allerede far, när du dalte ut jorden. Beskrev du din söns liv i oss. Eller var enkelt av oss i ham. Tack far, vi tackar dig och prisar dig. Välsigna mina sösken. Välsigna det samma far. Tusen tack. Och vi ber far, låt detta ordet som vi har sagt idag. Det som är från dig, låt det bli oss. Och bringa frukt, Herre. Frukt till evigt liv. Herre, vi tackar dig i Jesu namn. Amen.